I detta avsnitt så blir det skogsarbete. För det är nämligen så att både stormen Dave och min Dave har fått fram här på gården. Så det ska ta och fixas med vindfällor och sedan så ska det röjas också. Så kika vidare vet jag. Det blev lite vindfällor att ta hand om. Vi har tidigare huggit upp lite stockar som ska sågas upp till virke framåt. Så i de här vindfällorna som är lite grövre försöker David ta en sågstock så vi kan såga upp lite regar där ur dem med. Viktigt att tänka till, planera och vara försiktig när man håller på med vindfällor. De kanske ligger på varandra och de ligger i spänn och då vill det till att stå på rätt sida när man sågar loss dem så man ej får stryk av själva stammen. Och rotvältan kan många gånger slå igen och då vill det till att ha koll på att ingen är i närheten. Grymt fina kvällar nu. Man kan sticka hem en timme tidigare från jobbet och köra på tankar. Riktigt schysst är det. Inga mygg heller. Så det är gött. Jag tänker allt man får gjort på kvällarna, på veckorna, det är ju bara bonus. Helgerna går ju grymt fort. Så ja, tror jag hinner med en vindfälla till ikväll. Den ligger där borta. Ska vi kika på. Här har vi en. Så det blir ju lite, kan vi såga till och regla den tänker jag. Det har spruckit rejält den här. Så den ska redas upp.
David brukar ha på sig ett bälte med sax som man kan lyfta stockarna med och en ögla till att kroka i måttbandet. Men ja, i ivern över att få komma ut i skogen så blev det att bältet blev kvar hemma. Ja, alltså nu när stormen Dave drog fram så, alltså det blåste ju en del så, men det var ändå förhållandevis lugnt här får man ju säga oss. Alltså att det gick ändå väldigt, väldigt bra. Det är bara typ vad kan det vara, 30-tal vindfällor och ett gäng med takpannor flög av från ladugården. Den är ju suttit i regn så det blir ett väldigt vindfång och vi bor högt så ja. Har stormen Dave påverkat dig någonting? Hur ser det ut där du bor? I dina marker kanske? Skriv gärna en kommentar här nedan. Och nu så, för den som vill kika vidare på röjning kan ta och fortsätta titta här nu. Tjena! Jag tänkte jag ska kika lite på våran eftersatta röjning här. Den är ju planterad, jag skulle tro för 17 år sedan ungefär. Så, och här är ju inget gjort alls som ni ser. Ja, längst in på marken. Inga vägar hit direkt, så nu är det dags att ta tag i det. Så får det bli en väg hit i framtiden tänker jag nu när vi ändå har en åkerman stående. Så vi kan kika lite på hur det ser ut här så ska jag röja lite sen. Det kan vara ungefär 6 meter kanske de långa granarna som står här i ytterkanten. Långa björkar har vi också. En gammal vindfälla ligger här. Så ja, här är det dags att göra något. Den här stackars granen mår inte så bra till exempel när det står så mycket björk runt. Det är väldigt tjockt här. Bara massa långa tunna stammar är det. Så nu tänkte jag ska röja lite här. Vi ser hur det blir av det. Perfekt med eget utegym.
Det är ju skönt att kunna kombinera träning och nytta. Och så är det bra för både kropp och knopp. Man önskar bara att man hade lite fler timmar på ett dygn. Men det är ett väldigt tacksamt arbete att röja, då man ser resultatet på en gång. Det var en tank där. Nu har jag röjt en tank, så kan vi ta och kika hur det ser ut. Mycket samma blir det. Som jag röjde. Man hinner ändå med några björkar på en tank alltså. Så det är klart att det gör nytta för granarna detta. Så nu är det bara att köra vidare. Ja, då var detta området färdigröjt. Typ 40 tankar blev det, så det känns väldigt skönt att ha detta gjort nu. Så gött! Ja, grymt bra jobbat av David. Och gott att ha detta område klart. Det är ju så, som jag tidigare nämnt, en av de viktigaste sakerna en kan göra med sin skog, det är att röja. Och ja, det syns ju tydligt här nu i vår film att granen har ju vuxit dåligt på grund av konkurrens. Så ja, vi skulle ha röjt för ett bra tag sedan. Men man kan inte hinna med allt. Tack så jättemycket för att du har tittat. Nu ska jag fortsätta med rabatterna här hemma. Ha det fint! Syns nästa gång hoppas jag. Hej då!